tänkte försöka få igång den. Knappt, ska dra runt den lite. Ingen gas. Nej, jag vet inte. Tjena, tjena. Det är skitkallt. Moppen står inte i garaget. Så det kanske var på tiden. Det har gått några månader, men ja, vi tappar lite, eller ja, jag framförallt kanske tappar lite motivation när bakfälgen var förstörd. Men nu har vi hittat nya fälgar som sitter på här. Så nu är det problemet över. Ja, den är inte riktigt inställd, så det är typ, vi har liksom knappt kört den. Detta är första riktiga körningen, så det är ingenting jag vill att ni gnäller på, för det ska vi fixa såklart. Men annars så är den väl typ ihop. Vi ska plocka isär den en gång och sen gör den riktigt, riktigt fin i planen. Men nu så verkar det som att allting fungerar i alla fall. Och det är ju jävligt bra. Så nu står vi här och fryser, det är typ en plusgrad och det är skitkallt, men det är sol i alla fall. Gött. Kolla på hur mycket han fryser. Nej. Ja. Vi tänkte bara provköra lite och se hur den fungerar. Vi är knappt hunnit testa den, så det här är typ första åkturen. Så ska vi kanske ställa in lite, vi får se. Vi ska köra i alla fall. Ja. Lite grann. So let's go. Yep. Ja, som ni ser så är det jävligt varmt. Sparkar den då? For the boys. Skiten funkar ganska bra faktiskt. Ja, den är lite halväcklig att köra. Den är liksom under uppgradering fortfarande, om man säger så. Men den funkar fan. Rätt bra. Och går ganska bra. Äntligen. Men vi ska byta lager och sånt i båda hjulen, styrlager, säkert lite svingbussningar och sånt också, så att den blir lite, ja, lite mer pålitlig kanske. Då kommer den nog bli lite godare. Men ja, det här blir fan inte sista videon på den här moppen i alla fall, så mycket kan vi säga. Vi har lite roliga planer till fram till sommaren, specifikt fram till sommaren då, men vi kommer att bygga små saker på den och fortsätta lägga upp lite byggvideos även fast den egentligen sitter ihop. Och sen är ju planen också att vi ska fräscha ihop den ordentligt, och då är det klart att det blir också fler videos. Så det är gött. Och om det är någon som har missat det, så är det en 86 TPR. En 30 mm K-Hin förgasare. Eller K-Hin. Och så är det ett Yasuni R4 avgassystem. En Italkit Selettra tändning. Ja, vad har vi mer för roliga saker i den här? Ja, det är en Yazil-växellåda, tror jag att det är.
Det är någon växellåda som inte är original i alla fall. Jag tror det är Asyl. Jag kommer inte ihåg. Men annars så är det en drack med massa derbydelar. Så det är derbyfälgar och derbysving, derbygafflar och derbydämpare och lite sådär. Så det är ett riktigt ihopplock det här. Kan man säga. Men den är ganska nice. Går bra. Kan vi inte köla Tobbe i ansiktet? Nej, det jo, vi kölar dig.